Pappa, jag påminner om att jag ska på fest hos Jossan, men jag kallar det för middag. Mm. Jag vet hur du kommer att fråga, men jag låtsas koncentrera mig på receptet. Jag ser lite oskyldig ut och frågar om jag kan få en flaska vin av dig. Och jag gör ett halvhjärtat försök att vara auktoritär. Då får jag ett litet utbrott på dig och antyder att du är en dålig förälder. Jag får dåligt samvete och jag hittar på ett villkor som gör det mindre tydligt att jag har gett mig. Jag kommer dricka så himla mycket mer, men det säger jag inte. Älskar dig. Förresten, vad är det ni ska någonstans? Ja, på Roygalan. Ja, Roygalan? Ja. Då behöver du inte ta med den där lilla vinaren, för de har fri bar, förstår du. Alltså... fri. Det är både Goldliners och Hägermeister och Jack Rubison man kan dricka sig tokfull på. Det innebär ju att jag kan bli superplakatfull. Ja, alltså jag har varit så satans jäkla dyngfull på de där partierna. Ett år då var jag ju en levande pinjata. Jag hängde på en krok i entrén i vestibulen och så kom folk med brännbollsgolfträn och slog mig i ryggen. Go for it! Jättebra. Och året efter det, då var jag så full att jag stoppade näsan i en bandsåg. Sågade av den och plockade ner den i en presentask och skickade till Silvia. Jag kommer gå dit i år med en enda agenda, Peter. Det är att bli så full att jag fastnar i den där takfläkten. Ja. Därefter ska jag vada i mina egna spyor som jag själv har spytt upp. Och ett annat år... var jag så full att jag lärde mig streckkoderna inne på Coop Forum. Jag kommer bli så full så jag halstrar 200 gram rödspätta, sätter upp det på en fyrkeriantenn, skjuter upp mot Södertälje. Det tror jag i alla fall, för jag har svårt att behärska mig om det är gratis. Ja, men det kan det absolut bli. Men inbilla dig inte att du blir fullare än vad jag har varit. Jag har varit kalasfull. Ja, då hoppar jag över vinet då. Ja, spara den där. Den behöver du på guldägget. För där är det trögt, kan jag säga.